Vad sa du? Hej. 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 Och där. Hej. Hej. Pengarna då? Och pengar. Här är pengarna. Ja. Och pengar. Ska du ha dem då? Nej. Nej, jag lägger dem här. Och pengar. Pengar? Och nu kommer kusin Daniel. Eller? Ah! Titt! Och där. Varför ska inte han gå hem? Han ska gå hem snart. Klockan börjar bli mycket. Jag måste hem och sova. Men jag ska gå och handla. Ska ni gå och handla? Ja. Vad ska ni handla då? Ni får se. Jaha. Ska ni flytta till oss imorgon? Om vi ska flytta till er imorgon? Ja. Flytta tror jag nog inte. Du vill se om katten är av vi ska göra. Av du ska göra. Men jag säger hej då.